Damn. Thank you.
från Banana Bar. Det här är någonting då. Det är någon backbakergata här. Här är Banana Bar. Här sitter vi då. Axel Aron och så den här tjejen som jag hade på Tinder. Och så har vi Rosen där och hennes kompis då. Tinder-tjejens kompis då. Monica heter hon den här då. Här är alltså Banana Bar. Här har vi tjejerna. Rosa Anita. Sen Monica. Aron där. Sen har vi hennes kompis. Va? Jaha, nu har vi ju här en bar. Ja. Och här inne är Banana Bar. I Ladies Night. Vad är det då? Ladies Night. Och det är bara två. Ja. Ja, fortsätt Johansson. Keep it going, keep it going. Se till att verkligen blåsa in. Nu känner du, nu känner du. Ja, nu jävlar. Ja, men det räcker. Om du känner det så känner du. Det är bara bra. Du känner dig hög. Ja. Nu är du hög. Nu är jävlar Johansson. Är det klart nu då? Säg då på film. Okej, Axels tur. Exakt, blås in och ut. Se till alltså att man har ordentligt. Känner du? Ja, det här var nog kommit. Vad är det här för någonting? Nej, någon, jag vet inte. Ja, det visar vi då för de andra. Ja. Ja, det här kan vi. Det var en och David. Köpte en ballong här. In and out. Nu har de som visar här. Thank you.
var klar den där. Där är då Joma. Det verkar de inte klara det här. Det var lustigt. De som har varit här på baren tidigare klarar inte, men Rosen klarar det. Nej, någon ju drank här då. Jag har drinkt ballong, hör du. Ja, byggballong! Joma. Så han fortsätter på andra ballongen. Och där har vi cocktail här då. Gillar man hon där då. Där vi har dem. Jag filmar. Jaha, det här är mina två Tinder-dejter här. Ja, hur går det här nu om det bar för you? Yeah, and then drink beer Cambodia. Cambodia? What name beer? Det är på toaletten. I don't know the name, but... Har vi Axel då här? Ja, hur går det här? Får med henne till hotellet? Ja, det är... Jag vet inte. Jag vet inte. Ja, men det var, hon verkar bara... Hon verkar vilja följa med, tror jag. Ja, det är Aron vet jag inte riktigt här. Aron! Aron! Säg då something! Får du med tjej till hotellet då? Nu har jag tagit mål för det hela nu då. Jag tror det finns en möjlighet. Så länge hoppet lever så finns så ska man leva. Det finns en möjlighet, ja. Jag hoppas det. Då har Fredrik varit kvällens hallig. Va, hallig, ja. Det är så mycket. Ja, men det är ingen betalning här. Då. Det är gratis tjejer det här. Fredrik fixar gratis tjejer. Gratis tjejer. Jävlar alltså. Fredrik, skål för Fredrik. Skål! Shots. Det är det här.
Banana bomber champion. Banana... Toppbanana fält heter den här. Säkert att de har fri kort här. Åka kunder då. Klockan är 12.35. Fuck how you feel. Fuck your two cents. If it ain't going towards the bill, yeah. And
every day I wake up celebrating shit. Why? Cause I just dodged the bullet from a crazy bitch. I stuck to my guns, that's what made me rich. Thank you.